Hallå där. Jag sa hallå där. Men svara då. Svara då. Ja, det är skoffert här. Har du inte sådana här jäst jakmjölk du kan bjuda på? Vad är det här nu då? Alltså, det är inte du som pratar va? Nej. Det kommer nerifrån. Din lilla kusha. Vänd inte rumpan till nu. Först, fint. Hej. Hej. Vad gör du? Jag bekantar mig med lilla kossan här bara. Okej. Okay. Ja. Gör det du. Jag tänkte fortsätta arbeta. Ja. Jaha. Vi hade ett ägg. Jag får väl göra det också då. Jag ska bara hitta rätt knapp så jag kommer ut härifrån igen. Jag får fladderbatta mig. Ja, men det där ska vi fixa, hör du. Vi har DNA på gång här. Ja. Alldeles riktigt. Vi ska fixa lite med DNA här senare också. Ja. Men först så tar vi och går ner och ser om vi kan göra något med ägget. Eller ska du göra det och jag gör en liten feeder lite snabbt här? Ja, jag tänkte att vi måste fixa så att han får mat på något sätt. Just ja. Jag gör bara en sån här först. Nästa steg i DNA, för jag har förberett den här. Oh, jättebra. En extractor. Då ska vi se. Då sätter jag honom i mitten här någonstans. Då sätter jag ägget. Plump. Och sen sätter jag en fackla bredvid. Precis bredvid, ja. Ska jag sätta två för säkerhets skull? Ja, det kan du göra. Jag vet inte alls hur lång tid det kommer att ta här, men jag har två facklor bredvid. Jag kommer ner nu. Jag vet inte om man måste ha... Vad ska man ha för mat då? Morötter. Vi hade bara tre morötter här. Vi har lite vete. Oj. Vi får ordna med planteringen här sen. Ja, vi får lägga lite tid på det också då. Ja. Jag vet inte hur lång tid det här tar. Jag hade ju velat stå kvar här och... Du, jag kom på en sak. Tänk om de här behöver ha ström. Oj, feedern. Oj då. Det kan vara så. Men går det inte att fixa något red torch-aktigt grej? Ja, det finns ju trådlös el. Men jag har inte satt mig in i det där och det är säkert dyrt. Akta dig nu ifall han kläcks där. Ja, men vi ska sätta den här. Vi testar för att se om det funkar. Fuel. Ja, jag tänkte precis, det ser ut som någon strömsak. Oj, ja. Vi hade köttätare till vänster och... Nej, det är inte det. Det är bara hur mycket mat det är. Växtmat till höger och köttmat till vänster. Det ser ut som det. Men jag ser inte riktigt vad det till höger ska föreställa. Ska det vara en fern? Alltså? Jag tror en sån här... Ja, men det har vi en del sådana. Men det kvittar väl vad vi har. Jag ska göra en dekorationssak sen. Om jag kan göra en sån där... vad många steg. Nej, det tar tid. Okay. Jag tänkte göra en spinnrock. För den såg så roligt. Men nej, det får bli senare grej. Jaha, han här vet vi inte alls så lång tid den kommer att ta. Så det är väl bara precis att vi gör något annat så länge. Vi hade ju DNA. Ja. DNA. Jag hade bara velat se när det händer. Jag hade också velat det, men vi får väl... Det kan ta rätt lång tid. Man kan lägga i tomater i den där, nej. Det kan ta rätt lång tid innan det händer någonting. Jag tror de täms om man är i närheten också, men jag är lite osäker. När de kläcks? Ja. Ja. Vad var det jag tänkte på? Oj, nu ramlade jag. Hur ska jag veta det? Ja. Ta hissen annars. Nej, jag funderar på hur vi ska få ner ström effektivt annars, vart den ligger i relativitet till vad det är. Vi kan dra den bakom den här väggen. Vi har ström på den sidan. Ja, men det blir ju nästan åt rätt håll ju. Ja, och du, nu har den kläckt. Åh, det gick snabbt. Snabbt, ja. Hej. Hej. Vad söt. Hallå. Nej, men lilla gubben. Nå, vad söt den är. Vi har ingen mat med oss. Ja, jag har lite vete här. Släng. Slänger du? Ja, jag högerklickade. Där har du lite. Där. Nu ska vi se om han tar den. Jag tar den. Så. Lilla. Det var söt den är. Ta den där. Ja, så där kanske man inte. Jag tror man högerklickar. Ta maten. Jag högerklickar. Åh, jäklar. Han har mycket mer liv nu. Ja, jag matade honom. Jaha. Så frågan är om han gillar mig eller inte. Ja, jag kan inte ge honom mat nu bara. Nej, förvänta sig. Du har stulit min stegosaurus. Vi har ett tillägg sen. Så att... Frågan är om den här
buren kommer att räcka dem. Det växer ju. Ja, men de ska inte vara så stora stegosaurusar. De är ju lite större än en afrikansk elefant. Ja. Oh, var det han som lät? Var det nog? Ja, vad söt. Han är jättesöt. Ge han mer mat. Åh, vänta, vänta. Jag kan inte. Ta dem. Ja, men ja, det är inte för det. Ja, men är han mätt då? Ja. Mm. Vi hade behövt ge honom mat. Vi måste, jag vet inte om vi nästan måste fixa med... Jag har lagt in lite mat i feeden här, så att... Fast den är slut. Jag lägger in Alina, all vet jag hade. Hur kan det vara slut? Han har väl ätit. Men hur... Jag klickade inte många gånger, så han har säkert ätit när han har varit inom radion. Oj, jaha. Nej, men Jesus, vad bra. Då behöver vi kanske ingen ström till den då. Nej, och det är ju 1, 2, 3, 4, 5. Men du, han har inte använt den som fuel. Fuel? Ja, nej, jag har ju fyllt på den igen. Men alltså, han använder inte den som ström, maten du lägger in. Nej, nej. Så att det är därför. Nej, men han har ju fått mer hjärtan eller sådana pluppar. Så att, nej, men vad söt. Den är jättesöt. Ja. Ja, han får ha de facklorna då. Men ska vi fixa med DNA? Ja, vi gör det. Han får växa i lugn och ro. Ja, kul. Du får ropa om det är någonting, så kommer vi. Ja, vi får sätta intercom här nere så han bara kan trycka på knappen. Jag hoppas han inte känner sig ensam. Ska vi ta det andra ägget då? Ja. Eller ska vi vänta? Nej, vi väntar för att se hur det går. Av säkerhets skull. Ifall vi behöver... Dörren är öppen här uppe. Varför är den öppen? Så, stänger vi. Jag har funderat på att mura igen den jävla dörren. Ja, det har jag också funderat på, men det har inte blivit därför. Jag gör det nu. ska vi se här. Jag har fixat lite mer DNA och grejer här. Så att vi har koden. Ska se, här hade vi mushroom cow där, cow. Och en ko där. Vi skulle ju ha någon... Och här har vi skinn... Vad säger man? Avlagringar, hudavlagringar. Jaha, ja. Från kyckling, ko, gris, får, häst, fladdermus, animal, creeper, spider, eller spindel heter det. Zombie och skelett. Zombie! Men fladdermus är det mest intressanta för att vi vill ju kunna flyga. Ja. Utan att behöva fladderbatta oss. Nu är vi fladderbattade igen. Ja. Nu ska jag avfladderbatta mig. Det blir rätt, jag kommer att sakna fladderbatten. Faktiskt. Men man kan använda den när man vill vara liten. Mm. Vi kan ju titta här i skåpen. Här är lite celler från olika saker. Mm. Bat har vi 2 stycken, jättebra. Och här har vi då skin scales från chicken and cow. Har du lagt dem bredvid varandra med vilje? Vad sa du? Ko och kyckling. Har du lagt dem bredvid varandra med vilje? Ja, vad då? Alltså... Mamma hade chicken, mamma hade cow. Ja. Det här är Cartoon Network. Den kanalen har inte jag. Häst. Vad kan man göra med häst egentligen? Springa snabbt? Jag har ingen aning. Nu lägger jag in, jag analyserar mer fladdermus här. Fladderbatt. Jag testar nu lite grann. Med... Vad kan man göra med creeper? Sprängas? Ja, du skulle behövt lite mer ström här bakom. Han blir en sån där självmordsbombare. Har du någon guldkabel på det? Det har du inte, va? Nej, jag har absolut ingenting. För att jag har... Ja, du. Spring dit. Annars tänkte jag ta den, men nej. Som vanligt. Nu står jag här. Ska jag sitta här och dricka min Mountain Dew? Ja. Så matar du in ström bakom den maskinen där? Jag har lite sån här nu. Då ska vi se till... Eller den. Ja, du kan förbereda till nästa också, så att... Ja, det är det jag funderar på. Hur behöver en till vara? Ja, vi ska ha hela vägen bort här sen. Oj, nu blir det en sån här fyrkant där ju. Ja, men det är inte så mycket att göra något åt. Det är ingenting, för jag vet att det var problem med det. Nej, det har inte... Jaha, det var länge sedan i så fall. Men vi kan skippa den. Så var tillbaka. Det kan ha varit... Oj, där var ett hål ner där bakom. Ja, just det. Det är... Men vi behöver inte ha någonting. Vi kan göra så här. Mm. Fast jag behöver ha det för att täppa till. Täppas. Så, här är utan att de korsar varandra hela två. Men hur ser det ut här? Men här är de korsade så att det är skitsamt. Ja, men vi kan ta bort den där också.
Ja, vi har så. Det så här så länge då. Nu. Så lägger jag kablarna i... Va? Har du gjort någonting här? Ja, är det ju så igen? Ja, men de där behöver vi inte ha. Nej, men det var ju... Så. Det var ju lösningen på innan du satte dem ovanför dig ju. Jaha, ja. Mm. För att då blir det ju, det blir ju roterat annars ju. Ja. Nu ska vi se vad där har hänt. Nu har vi fått en Helix Encrypted. Någonting. Jag lägger kablarna här i skåpet i alla fall så att du har dem hemma. Jag lägger in den i skåpet där också. Ni säger, jag vill ju se vad det var. Det är vänstra där. Det såg häftigt ut. Så vi ska lägga in den till... Helix. Nej, där var den. Hade vi inte en till... Där hade vi en bat. Mm. A bat. Du lägger den i den här. I den högra så får den arbeta. Mm. Nu ska vi se här. Det där var en extractor. Nu är den krypterad. Mm-hmm. Behöver vi nog ha en decryptor. En till här. Som jag lägger bredvid. Mm. Mm. Och då gör jag en... Alltså, ser inte det. Vad är de här? F17AAA. För att det låter som färgkoder. Ja, det låter det faktiskt som. F17AAA. Ja, det borde ju vara ganska så röd, lite åt det gröna hållet. Så att det blir... F är helt vita. Något, ja. Nej, men AAA är ju högre. Nej, F1 är högst. Ja, så att det är... vi får sluten sen någon gång. Det är lite åt det, lite åt det röda hållet, tror jag. Vad blir det? Ja, jag är junior så att det blir ju väldigt bra. På min del. I ME-terminalen där så har jag förberett. Översta. Ja, en DNA-kryptor. Jag förstår det. Den kan du ta ut. Kör den då och bara sätta den på första bästa brevet. Ja. Boink. Jaha, det var ju en till sån. Nej, det är en annan. Ja, ska jag lägga in? Jag lägger in en sån där. Ja, precis. och då lägger vi den där. Och han jobbar på bra! Mm. Och sen så ska vi ha då en splitter till det där sen. Ja, det blir en Helix Basic Gene. Lägger den i skåpet och tar ut och gör samma med den andra. Och vi behöver ha en till sån här bok. Jag har gjort massa får DNA för att det går åt till att göra de här DNA-böckerna. Mm, men får har vi ju äckligt mycket av. Ja, och du kan ju skrapa samma får flera gånger. Mm. Det var att de blev lite skadade. Nej, jag tror inte de blir skadade hälsomässigt. Det ser bara ut som det. Ja, men det försvinner ju hjärta. Gör det? Ja. Jag tyckte att det inte gjorde det, för jag var det lånade... Men det var typ en halv eller så. Sen blev de helt galna och sprang fram och tillbaka en stund. DNA-splitter där, ska vi se. Och sen en diamant och sen en sån bok. Hur har vi det med hårddiskarna här fastän? Ja, jag gjorde två nya igår. Jag tänkte på det här jäkla ullen. Ja, det är inga som helst problem. Vi får snart börja. Det är större problem med antalet saker än mängden saker. Finns det någon maskin som kan göra någonting av ullen? Typ tröjor eller något sånt skit? Du har kört Basic Gene på båda där. Ska vi se vad som händer om vi kör en split på den. Har den någon ström? Ja. Mm. Men det händer inte så mycket. Nej. Ja, vänta, tjus. Oj, jaha, kom det upp något? Nej, det kom upp en knapp, ja. Du kan köra nästa för att se. Ja. Give it to me! Mike, håll den i handen här. Såg ut som en taser. Bara Men det här med... Bakapparat. Osthyvel. Jag har en gene i alla fall, men det där med fladdermusen vet jag inte var den tog vägen. Då lägger jag in denna nu då. Ja. Frågan om du kan välja någon annan än Basic Gene här? Nej. Jo, kanske. Men den var ju bara Basic. Ja, precis. Då har de... Kanske är så att de kan faila någonting sånt. Eller att man kan få någon Ybor Gene. Typ. Ja, vi får se vad den här blir. Men det förmodligen så blir det inte något speciellt då. Utan... Spännande! Ja. Mm, jag tycker det är roligt att inte gå för snabbt. Här är två olika. Organic Drop fick vi också. Ja. Och en vanlig basic gene. Organic drop tror jag man bara kan ha till att elda med. det har vi där. Nej, där ska vi. Vad ska vi ha sen? Vi ska ha en breeder också. Fan, det luktar någonting som luktar bränt här i min lägenhet. Nej, inte en sån breeder. En sån ska vi ha.
Oh, behöver han till DNA-bok? Jag tror det är dags för mig att dammsuga datorn snart. Ja. Slänger du in lite mer utav får DNA till exempel? Fårskallar. Eller ko kan vi ta för sig. För att vi har en ko i närheten vi kan... Vadå? Skin, scale, skill? Så att du slänger in i analysera lite mer. Vad sa du? Ska vi köra kossan? Ja, vi kan köra kossan så kan vi skrapa den så slipper vi springa upp. Mm. Oj, här har du ju redan... Vänta, jag har ju två... Du har ju redan saker i maskinerna. Plocka ut dem. Ja, det är så. Där förberedde ju flera batt. Mm. Plocka ut dem. Då slänger jag in en utav fladdobatt. Så kör jag den. Och så kör jag den. Mm. Sen har jag... Var lägger jag in den här advanced gene? Ja, lägger den till höger. Till höger. I den vänstra. Till höger i den vänstra. Mm. Det är väl jättelogiskt. I mitten! Då blir det i mitten. Ja, typ. Fast inte riktigt. Ja, nästan mitten. Koko. Så. Koko. Nej, koko. Nu leker han göka också. Så, och sen var det en breeder vi skulle ha. Ja. Så. Nästa maskin. Så, nästa maskin. jag vet inte om man måste vänta tills man har en annan gene än basic gene, men jag testar att slänga in. Mm. Nej, jag jobbar mig framåt i maskinerna här nu. Så, den klar. Det där var nog någonting fel med. Oj. Jag har ingen aning vad du gör nu, men jag Nej, jobbar inte jag mig heller. Framåt jag håller på att testa lite grejer här nu. I maskinerna här. Det är i alla fall den som ska in där, men det händer ju ingenting. Helix encrypted. Ja, okej. Okay, den slänger in den nästa. Ja. Och sen... Fan vad vi kör. Så, vad är det för något du har satt längst bort här? DNA-breeder. Precis. Vad ska det vara i den? Det där jag inte riktigt vet. Jag trodde det var det som kom ut ur maskinen innan här, men jag måste ha... Oj, Infinite Milk fick jag på en nu. Oh. Så att om jag sätter den i... Då lyckades du med kon i alla fall. Ja, nu sätter jag den i DNA-splittern. Och då får jag Choose the Gene Infinite Milk. Aha, ja. Så nu väljer jag den. Vänta, jag låter dig göra det så att du också ser... Ja, jag såg. Var det DNA-splittern jag skulle ha? Ja, Infinite Milk. Så. Spännande. Ja, och nu är den Helix klar här. Och den var Infinite Milk plus Basic. På den som jag fick nu senast. Ja. Då tar jag den där. Jag slänger in den här. Så, då kan jag välja. Men då väljer jag ju Infinite Milk. Ja. Givetvis. Ja, där kom upp så jag kunde välja. Nu vet jag inte. Nu är det någon maskin som jag inte har. Är det den? Ja. De ser så likadana ut, varför? De här cellerna och generna och sådant. Där skulle, ja, den ska jag in. Ja, där kör du redan en ko, ja. Jag tänkte köra. Ja. Var den klar eller avbröt du? Nej, den var klar. Jag hade en sista som jag la in nu. Då är det den som ska in där. Sen får vi fundera på om man kan... Nu har jag den gene där. Vad ska jag göra med den här Infinite Milk-genen? Ska den in i sista? DNA ja, breeder? Om det funkar. Oj. Okej. Okay. Händer ingenting i DNA-breedern? Nej, det är den jag inte... Den måste vi läsa på. Eller har den... För den har ju ström, eller hur? Mm. Jag lägger in... gene... Så. Ja, det ligger till höger där nu i alla fall. Åh, vänta. Infinite Milk där. Gene Infinite Milk, Gene Infinite... Okej, okay, där lägger de bredvid varandra. Så de är helt klara, ja. Mm. Och jag gör en till mjölk här. Sen upp med dem. Nu ska vi kolla maskinerna här nu, vart jag... Där har vi en Helix som också har Infinite Milk och Basic. Ja. Men du har lagt i en redan. Ja. Nej, jag glömde att klicka. Nej, du glömde klicka. Nej, nu är den klar. Ja, den är klar. Så, men jag ska göra en... Jag har en här, ska jag lägga i den? Ja, vilken är det? Milk. Den ska in där. Så. Mm. Ja, men mjölk, jag vet inte hur många mjölk vi behöver ha, men det är lika. Nej, men det är när vi ändå har dem, ja. Ju. Precis. Så är det ju, vi har ju ändå gjort dem, då kan vi lika gärna göra klart den helt.
tycker jag. Bad. Nu ska vi se här. Det är så jag menar. Vi måste göra den färdig från punkt A till punkt B. Infinite milk, infinite milk, basic. Vi lägger basic längst till höger och sen infinite milk och basic och infinite milk. Har vi tre stycken. Jaha, du gör så. Och så där. Och fyra. Där har vi fyra stycken infinite milk. Ja. Då behöver vi inte göra några fler på kor, kan jag säga. Men de här cellerna till vänster, då tar jag dem nu. Efter DNA-splitter, den har vi kört. Mm. Och det är då man får fram de här stora äggen. Mm. Ja, nej, nu kör jag bara. Nu ska vi se, rätt maskin. Ja, nu slänger vi en Enderman. Mm. Fick du ut någonting att lägga i decrypten? Ja, lägger jag i där. Manual labor kallas detta. Mm. Den här heter 527454F17AAA. Nu har vi så vi kan göra soppa. Ooh. Ja, shroom-saken där. Mm, precis. Ja, jag lägger också i en sån nu. Lägger i den. Kan vi ha oändligt med mat för varandra? Produce stew, ja. Fan, vad häftigt. Bara högerklicka på varandra med en skål så har vi mat. Nej! Teleporter fick vi. Enderman. Ja. Undrar hur det funkar. Jag vet inte, men det kommer bli kul. Jag kör in den direkt i splittern här. För väljer teleporter. Oh, om jag hade tryckt fel nu, då hade det blivit ledsen. Vänta nu, titta. Den. Det här måste jag läsa på hur genen fungerar. För om jag lägger in den här genen med lite blått i mitten till höger i den, om du tittar i den högraste. Bara ta en klunk Mountain Dew. Ja, då tar jag lite kaffe. Du la den till höger. Ja, jag la den där bara för att testa. Eller om det var så att jag högerklickade in den dit, ja. Ja, breeding state. Ska man ha många då, eller hur? Det är någonting annat man ska ha in i den vänstra säkert. Som ska... ja, så det där måste vi leta reda lite grann, söka på. Som vi inte har kollat upp än här. Mm. Då ska vi se här. Jag lägger in det här i... Nu är det de här chansningssakerna här nästan. Mm. Hur många Enderman-grejer hade vi gjort då? De är encrypted allihopa. Jag vet inte, jag bara kör allt då nu. Jag vet inte ens vad som är vad. Det här fick jag en teleporter till i alla fall. Mm. Ja, det är bara kör. Vi måste testa vad Creeper gör. Ja, det blir jag nu för vilken på sin tusan. Så, vad får vi från denna? Jag vet inte ens vad det är för djur jag har lagt in. Infinite Milk fick vi en här. Milka. Så, och då har vi en Gene Teleporter har vi. Och här kommer en Infinite Milk. Och här har vi en Produce Stew fick jag nu. detta är ju roligare än att öppna sådana här lådor på, om du fortsätter på med Counter-Strike. Det. Ja, precis. Jag gör en centrifug medan du håller på med det där. Får vi se. Mm. Så vi har nästa steg förberett. Centrifug. Så, kör vi en produce stew fick vi där. Vad måste vi ha en till. Har vi en cell. Urcellen Ellen. De har lite skillnad i färgen de här. Vi gör en hel bunt på den här nålar tror jag. Nu ser vilken maskin är jag på. Det är den som jag ska lägga sådana i. Skelett. Hoppas. Och sen creeper. Jag har hållit i manat. Vi tar en krypta den så länge. Det gör den där. Nu ska vi se vad vi får. Du. No fall fick vi för någonting. Ja, kyckling. Kan det vara? Så kan det ha varit. Och där har vi en sån där produce. Vi behöver ha några cells, det första steget, som inte, alltså, som är kvar vita, helvita runda. Mm. Så att jag kör igång en massa... Vi hade nästan behövt ett skåp till. Ja. Här är plats här till höger annars. Ja, det vet vi inte. Jag måste fundera på hur många maskiner vi ska ha först. Jag tänkte på att lägga de här färdiga generna i. Ja, just det. Men du, vi kan ju sätta skåp under. Jag fick en basic bara. Så här kan vi göra. Durt. Eller? Det försvann någonting här. Underskåp. Ja, durt. Ja. Men det var någonting som gick sönder och ramlade ut här när du gjorde så. Ja, nej, men det var ju bara
Det där blev fel. Jag tror det var själva stenen som jag tog bort. Nej, men där ramlade ut en helix eller någonting sådant. Det känns som att det borde inte ha gjort i alla fall. Ja, men då kan vi lägga, då har vi no fall i den till exempel, och sen har vi mjölk i den. Teleporter. Produce stew. Och sen får väl ha den längst till höger, och får väl vara sådana som inte blir någonting alls. Mm. Jag bara plockar ut dem här nu. Ja. Första var jag tar och skrapar korn lite grann. Nej, nu ska vi se, nu gjorde jag dumt. Varför är den? Mm. Jag dem där för jag skulle... Jäkligt dumt gjorde du. Ja, jag skulle flytta upp dem hit upp. Mjölk. Så, nu. Mjölk. Mjölk. Vi har 5 stycken mjölksaker. Ja, det var... Teleport. Ja, han dör lite sakta här. Men... Va? Alltså när jag matar på med... Matar du? Nej, inte skrap. När jag skrapade på honom. Ja, jag tänkte vad tusan Och sen är de 3 sista basics, så då kör vi dem längst till höger där. Vilken maskin är det som jag inte har lagt någonting i? Den är... Ska den in där, eller var är jag? Ja, och så är den basic bara. Det är lite tråkigt. Och den du behöver ju inte analysera några fler grejer i alla fall. Men vi kör allt. Ja, men jag måste ju ha de vita, massa vita till sån här... Första steget. För jaha, att, ja, vadå? Kör ifrån, menar du? Ja, den här första... När jag tar ut den ur analysern. De vita måste jag ha för att göra böcker utav. Jaha! Det går åt 4 till varje bok. För jag måste ha en bok i varje maskin. Då tar jag inte fler. Det är inte mer med det. Cell of a cow måste jag ha. Eller sheep eller någonting. Vad var den jag hade nu? Det var basic fucking skit. det är konstigt att det inte är slutresultatet man använder då, alltså basic, så att de får en funktion. Men vänta nu, kan det vara, jo men det kan vara så här då. Jag tar en basic och jag tar en... Ja, man tycker liksom att de borde ha en funktion. Men det kan vara så här, att det ska vara basic... Ah, jag tog en vanlig gene och skjuter in i... Ja. Jag ser bara där ligger en till höger. Jag vet inte alls. Jag stoppade i en Infinite Milk i den högra och sen den ser jag. Och sen så stoppade i en sån där eller om vi har fler utav. Produce Stewed här. Men det här är jättelätt, det borde ni kunna. Ja, men nu är det så att nu tycker vi om att prova oss fram och lära oss och liska. Det är en sån belöning som jag anar inte när man luskar ut det själv. Man stoppar i basic gene. Och det är den vanliga, den vi får extra där, ja. Mm. Och så ska vi göra eller, så. Ja, precis. Och men då har, vi nytta av, då har vi nytta av dem ändå. Ja, precis. Det är de längst, ja. Då ska vi alltså bara köra. Mm. Som vanligt. Ja, precis. Fast jag måste ha ko vita sådär så jag kan göra böcker utav. Men är de till böcker ändå? Ja, de längst till vänster. Mm, ja, jag har tagit men om vi säger så här, jag matar in i den övre och du rör inte de övre, kör vi bara. Jag lägger ut de två här i vänstra skåpet, ja. I alla fall. Oj, har du gjort sprutor också? Ja, jag behövde ha till en maskin. Det ska knäcka. Ja, det blir knäck. Där. Så. Men det är bara kossan, du behöver till det. Ja, ko eller får eller något som inte är svårt att få tag på. Vi har 2 stycken hästgrej-scales som jag tar nu. Vi behöver ha en basic till. Får har vi inte heller gjort, så det tar jag några stycken. Enderman har vi fått teleport av. Creeper fick vi, tar jag några. 3 stycken här. Spider skiter i så länge. Zombie tar jag 2 av och sen tar jag sista skeleton. Så, vilken var din översta? Ja, jag tar den översta, ja. Ja, så kör jag på i understa. Ja. Ah, vad roligt det här är. Det var alltså det är rätt kul. Ja, och det verkar inte så jättesvårt än så länge i alla fall. Nej, bok ska jag. Ja, så ska bara precis lära oss att göra sprutor utav och kombinera ihop och sånt där också. Ja.
För det borde gå att göra en spruta med alltihop. Jag vet inte vilket steg man gör där. Om det är... Nej, jag tror inte det är jättesvårt. Nej, det går nog att läsa sig till om inte annat. Ja, det är bara blanda på. En liten häxtryck. Ja, man kan väl säkert ta flera sprutor och sen så suger ur en spruta ur sig själv, om man säger så. Mm. Jaha, jag måste ha nålarna. Eller sprutorna. 1, 2, 3. Så, här kommer snart en basic igen. Nej, men jag lägger ner i... Oj, här har vi en som inte vet än vad det blir. Spännande. Ja, men det är lite som att öppna cases vad heter det? Counter-Strike. Mm. Som jag... Hade jag haft pengar hade jag gjort det, kan jag säga. Oh, nej, det var inget speciellt. Det var inget. Jag vet ju inte än om det blir något roligt av det. Så, basic, tyvärr. På den. Basic på den också. Det var ju själv. Oh, här håller du på med någonting här. Ja, testa bara en grej. Basic la jag ner i alla fall nu. Jag lägger dem här. Hade basic, bra. Jag lägger ner organic drop i den också. För du, kolla idén av breeden nu snabbt. Den andra från höger. Mm. Där kommer... Completed. Ja. Då har vi en sån. Mm. Och sen undrar jag om det är så här att man ska lägga upp... undrar jag om det är så här? Nej. Nej. Hur får man ihop... Ja, men det kommer vi på sen. Nu ska jag hålla på med mina maskiner här också. Kan det vara en sån här simpel grej? Säg det. Nej. Oj. Du fick den, va? Ja. Så att jag inte orkar ta den. Just det. Jag fyllde min syringe med blod också. Jag visste. Det ska man ju också göra. Jo, de här organic drop, jag lägger dem ner till höger, för de stackar ju. Gör de. Mm. Så det blir en stor hög och det. Då gör jag också det på en spruta här. Jag är lite osäker på exakt hur man gör, men det... Det var bara att trycka på den eller någonting. Ja. Ja, du testar jag bara. Det här måste jag undersöka. Aj, gör man inte så bara? Ja. Jo, det har jag gjort, ja. Men vi ska ha en DNA combiner. Den missade jag. Jag lägger den nere till vänster i alla fall, ligger min nu. Ja. Oh, vad ont det gör. Jag hatar de här jäkla felskåpssprutorna. Oh, jag behöver ha fler. Nej, det här... Nej. Vi ska mata på massa såna här vita grejer så att det kommer att gå till fler. Vi kör på. Och sen så tar vi dig nästa avsnitt. Jag tänker tacka för mig. Jag tackar för mig. Ja. Och jag tackar för dig. Ja, jag tackar för dig. Ja, alltid lika trevligt. Ja, alltid. Ja, det går lika bra med celler. Det går lika bra med DNA. Ja, precis. Från en ko! Om ni förstår referensen. Ni kan skriva i kommentaren. Ja, precis. Var kommer celler inifrån? vet ni vad? Ta ett lugnt. Ta ett hårdrock, säger jag. Och ha det bra, så syns vi. Hej! Hej, hej, hej.